Kattugglungarna blir allt större och kräver allt mera mat. De klarar sig själva i holken och både honan och hannen jagar intensivt för att hinna med att mätta de till synes ständigt hungriga ungarna. Här är det en av föräldrarna som kommer med ett väl stort byte. Det ser ut som en trast. Till slut ger ugglan upp och sätter sig på staget till en av Rogers kameror innan den gör ett nytt försök. Och den här gången går det bättre. Ungarna är nu så stora att det är dags för ringmärkning. Ornitologen Peter Nilsson plockar ut de tre små ugglorna ur holken. Och Rogert får chansen att titta närmare på sina skyddslingar. De är ganska stora, hör du. Så, det var de tre. Vilka små troll. Ja, de här var stiliga. Otroligt fin. Det här är som kulmen på alltihop. Det var ju faktiskt inte alldeles för lätt att få dem på bild. För de flyttade ju och de hade sig, det ekorren störde. Så att... Men nu är det ju snart färdigt. Det är jättekul. Kommer nästa lilla chabo. Eftersom det här är en av de nordligaste kända svenska häckningarna av kattuggla är det extra intressant att ringmärka och sen förhoppningsvis få rapporter om vad ugglorna gör i framtiden. Ja. Men hur du, föräldrarna, de bryr sig inte så mycket, eller? Så här på dagtid, de är ju extremt nattaktiva, kattugglorna. Ja. Men om du ska göra det på natten då? Och om jag är själv då? Då går de till anfall. Skulle jag använda ögonskydd, ja. Jaha, men så pass. Kom nu. Ska vi åka hinken, ser du? Ja, det var gräsmattan följer med. Sista ner den. Så. Man har faktiskt ganska vassa klor. Fast de är så pass små. Ringmärkningen är klar och Peter sätter tillbaka ungarna. Oftast vill de snabbt in i tryggheten igen. Och man stoppar in dem i huvudet före. Så. Hoppar de in. Ja, jag tycker det kändes helt fantastiskt. Alltså vilka små duntroll. Som han har fått vara med från det äggen kläcktes och hela vägen. Så jag tycker det var helt fantastiskt. Rogers kameror visar att matningen fortsätter som vanligt när vi lämnat platsen. Och det är rejäla gnagare som föräldrarna levererar. Ungarna intresserar sig nu allt mer för livet utanför. De turas om att klättra upp och kika ut i stora världen. Och en lyckad häckning är snart till ända. Det roligaste är att se att det har lyckats för dem. Att de hittar sin boplats, de lägger sina ägg och får ut ungarna och det finns mat och allt sånt där. Så att det är kul att se att de har utvecklats på rätt sätt. Så det gläder mig.